at Black Santa. This is both for Airbnb. Yay! Chloe's here. Hi. Philippa's here. Elsa's here. Daniela. You're keeping me on. Yeah, I'm strapped in. Stuck in a song. Nu är vi framme. Här bodde jag förut, inte just här på den här gatan, men det här är Savannah där jag gick på college förut. Och nu hälsar vi på för att det är en av mina favoritstäder i hela världen. Det är helt jättemysigt. This is cute. Jag vet. Precis settled in i lägenheten och ja, men ni såg hur det var. Det är jättefint. Vi kör Airbnb när vi är här. Här är gänget och nu ska jag visa dem staden. Så ni får hänga med. Vi ska äta pizza först och sen går det ut lite. Här ska vi äta pizza. Yes. Yeah. This is amazing. Thank you. You said maybe it's love. It sure as hell was. Så vi har käkat, gått runt lite och hoppat. Och nu är vi på Bay Street. Eller River Street kanske det heter. Där vi går runt i olika godisbutiker. Så vi tänkte att vi tar det lugnt ikväll. Vi åt skitmycket pizza så det blir vår middag. Och sen ska vi bara gå till en café för kvällschoklad. Det är så sjukt. Just nu är vi på den här, så här grocery store marketen där jag bodde. Så jag bodde precis runt hörna. Och det var här vi shoppade varje dag typ. Kom hit på fyllan och det är helt sjukt. Och det ser exakt likadant ut. Det är jättegulligt. Mycket minnen. God morgon. Så vi kom hem igår och trodde att vi skulle gå till en kaffe senare på kvällen och dricka varm choklad. Men vi råkade somna och det var så mysigt i vår lägenhet som ni ser. Så nu är klockan ungefär 9 på morgonen. Vi har sovit 12 timmar. Daniel är ute och springer, men så fort han kommer tillbaka kommer vi göra ordning oss och åka till kaféet som vi tänkte åka till igår. Så ni får hänga med hela dagen. Vi har inga planer, men det ska bli skitkul. Första frukosten i Savena. På mitt favoritkafé. 1-10. 8. 8? Lite kallt. Stället då? 10. Bra. Vi har precis ätit frukost och nu ska vi gå till parken och göra lite vintage shopping. Wow, cool girls. Jag såg precis en av mina klasskamrater från när jag gick här också, så det var kul och intressant. Jag hoppas på att jag typ inte kommer träffa någon annan dock. Vi åkte tillbaka, eller gick tillbaka till lägenheten snabbt för att byta skor. Så jag satt på Converse snabbt. Och nu ska vi gå och göra lite vintage shopping. Och sen har jag bestämt ett lunchställe som vi ska gå på. Och sen har vi lite fria händer. Nu håller vi på att gå världens finaste gata. Och det kallas faktiskt världens finaste gata. Så den var men typ nominerad till världens finaste gata. Så ni fattar. Så här ser det ut. Massa stora träd. Jättefina hus. Fortsätter där nere. Det är super nostalgiskt att gå här. Jag skulle faktiskt kunna tänka mig flytta tillbaka hit om Douglas skulle tänka sig det. Ni får gå in och följa Douglas på hans Instagram. Jag tror att han heter Douglas Murray 3. Och kommentera på hans bilder och bara flytta till Savannah. Om ni gör det så like er kommentar. So cute. Jag provade på den här med jeans under, men vad tycker vi? Kanske inte så snygg. Det är typ snygg som en topp, men inte här nere. Mm.
You look like Lenny Kravitz, bro. I haven't heard of him. I get Lenny Kravitz. The Weeknd. Like Anderson Paak. Mysigaste dag. Nu går vi genom parken hem till där vi bor, till vår Airbnb, och sen ska vi hänga i lägenheten lite, öppna upp en flaska vin och lite champagne, och sen så har vi middag för klockan 8:30. Vad? Bara vanlig lägenhetshäng. Just a casual Instagram picture. Jag är glad att det är så. That's tough one. This is so typical me. Everyone's style is out of whack. I'm gonna be the odd one out. Big summary. Okej, nu är vi redo för middag. Vi ska åka till en ny italiensk restaurang som jag hittat i Savena. Och det är kul att liksom alla ställen här kan jag ju. Så det är kul att prova någonting som jag inte kan. Och som de inte kan. Nu hör de mig vlogga där ute. Okej, nu får jag på. Let's go. Vilka outfits har vi bestämt oss för? So I'm wearing a jumpsuit around the pretty wall. Wow, cute. I don't know what I'm wearing. I stole all your clothes, so. I dressed up as a Southern Belle. Southern Belle in Savannah, Georgia. Yes, ma'am. Cute, cute. Daniel's giving me Zane vibes. Zane vibes? Oh, Philippa's a little. I'm gonna steal him. What happened, babe? I put it in the fire. Concentrate. Usually you just have like gloves. Yeah. Happened again. Thank you, that's a polish. Thank you. Oh wow, that looks amazing. Klockan är typ 8 på morgonen och det är dags för oss att åka hemåt till Florida. Men först ska vi äta frukost på en favoritfrukostställe i Savannah med alla tjejerna. Och så kommer en tjejkompis som gick till skolan, va? Och sen på vägen hem ska vi åka förbi en surf beach halvvägs mellan Savannah och Florida, Jupiter där vi bor. Och sen kommer vi hem till Jupiter ikväll för middag. Det
precis kört en snabb pitstop. Jag vet inte riktigt vart vi är. Vi är någonstans i Florida, på toppen av Florida. Jag bytte om. Nu är det varmt äntligen. Och vi är på väg. Vem ska köra? Jag kan köra. Vad vill du hellre göra? Nu ska jag köra. Men Filippa, kände du Chloe innan du började i New York? Nej. Jag träffades till där. En, två, tre. Okej. Ett, två, tre. Vi kom precis hem från Slovenia. Världens längsta bilresa kändes det som. Och vi kommer hem till att julgranen är officiellt borta. Lite bittersweet, men det är ändå en skön känsla, för det betyder 2019 har officiellt startat. Jag hoppas att ni har världens bästa år. I love you guys so much. Det här kommer vara bästa året av mitt liv. Och hoppas det blir så för er. Hoppas ni gillar hemvloggen. Likea, prenumerera, gör allt sånt. Puss, puss.